Ni vinner här mot Bern och det blir bra siffror inför den returen som väntar om 2 veckor. Ja, ja, en ganska bra match, eller bra krigarmatch tycker jag, i 3 perioder. Lite upp och ner såklart, men jag tycker ändå, som du säger, 4-1 hemma är ganska bra siffror inför en svår bortamatch mot Bern som är förhoppningsvis mycket folk och lite en annan matchbild. Så att målskillnaden är alltid viktig, men sen samtidigt, det är bara 3 mål och det blir en svår match där nere, men det ska bli skoj. Hur tyckte du det var för dig? Jag tyckte de var på det en hel del i början. Ja, men vi sa att det är en slutspelsmatch, så vi ska grisa till lite och spela vårt spel. Jag tyckte väl ändå att jag försökte smälla på lite hyfsat bra och de blev lite irriterade på mig och ville ta mig. Men sen samtidigt är det bara skoj, det får igång mig lite mer. Så att, ja, men det blev en liten sån match, även om det dyr ut kanske lite grann. Men ja, det var skoj. En liten försmak av vad som kanske väntar i vår för Malmöpubliken att se dig. Ja, då kommer lite mer gris och lite mer. Förhoppningsvis så höjs domarnivån lite mer också, som inte det var idag. Men nej, det ska bli roligt. Vi ska först ta oss dit såklart, men det är vårt mål. Ja, jag skulle faktiskt ta upp den där domarnivån. Nu ska jag inte be dig göra en Anton Holm här, men... Den var inte bra idag. Nej, det var den inte, men det har varit så jäkla mycket snack om domarna nu de senaste veckorna, så jag ska nu bara vara tyst och säga att den var inte bra, eller mindre bra, men vi vann matchen och det är det viktigaste och nu tar vi det härifrån. Men istället kan man kanske konstatera att de svenska domarna kanske inte är så dåliga trots allt då? Nej, det har jag nu aldrig sagt, även om de kan ha mindre bra dagar på jobbet, men jag tycker ändå att man kan ha en ganska bra dialog med svenska domare och prata med dem och förstå lite. Och de kan erkänna när de har gjort fel och liknande. Så att, men det är klart, alla kan ha dåliga dagar. Som en följd av att ni fick en hel del utvisningar så blev det en hel del boxplay, men det löser ni bra. Ja, jag tyckte de senaste, vi hade förfall lite i boxplay där för några matcher sen, och jag tycker ändå att vi har varit på väg in i det, och idag är vi bevis att vi gör det jäkligt bra i boxplay, och vi är väl 100% där och gör det jäkligt bra. Så det är bra för självförtroendet att ta med sig det. Hur ska man hantera när de har så skickliga spelare som typ Arcobello? Alltså det är målet som de gör när han lurar ner Jens på isen där och bara sätter upp den till öppet mål till sin medspelare. Vad ska man göra? Ja, men ja. Målet var väl lite, vi hade haft ett långt byte och vi fick inte ner pucken lite djupt och ett dumt byte, men sen samtidigt så det började lite innan, och sen klart när de väl får lägena så smäller det, och det är klart vi hade kunnat göra lite annorlunda, men jag tycker ändå Jens gör det ganska bra och försöker få han att skjuta, men de är skickliga, men ja, så är det. Ni tar tillvara på det ni får, och när du kommer ut från utvisningsbåsen en stund senare så smäller du dit 3-1 på passning från Brygman. Ja, ja, men det var skönt att få hänga dit. Det kändes som det var ett tag, men Luleå borta. Så att det var skönt för självförtroendet att hänga dit den också. Roligt för Brygman och komma tillbaka och göra poäng direkt. Och, vi behöver han, en viktig spelare. Så, skoj att han var tillbaka, och Volden gjorde en jäkligt bra där bak och med flera. Så att skönt med lite ledighet nu och träna lite hårt, och sen går vi på tisdag igen. Jag skulle ta det med ledighet med dig. Alltså, ni har ju haft väldigt tufft och mycket resor har det varit. Ska det bli skönt att göra någonting annat ett par dagar? Ja, men speciellt att vara hemma liksom, och koppla bort hockeyn lite och sen kunna träna ordentligt. Jag tycker att vi... man behöver det, speciellt skallen, som du säger, resa mycket och varit mycket buss och kommit hem sent och koppla på igen när det är en ny match. Och jag tyckte det märktes lite grann i slutet, och det ska bli extremt skönt nu att få några dagar ledigt och sen samtidigt träna lite. Jag tror många vill träna också, det är många som har varit skadade och vill komma i form lite bättre, så att det är behövt. Den enda som inte får träna ordentligt är ju din bror, han ska ner till Tjeckien och spela. Hur stor chans tror du han har att slå sig in i slutliga truppen? Ja, jag hoppas att han kommer med. Jag tycker att han ska komma med, men det är klart att det är tuff konkurrens. Och,
han har gjort det bra. Han har gjort 6 mål i SHL och några i CHL, så att det är klart att han är en liten sniper och han kan smälla på och spela lite fult och så jag tycker att han ska komma med, men det är klart att det är inte jag som tar ut laget, men jag är ganska stor chans har han väl.